så allihopa. Nu är det dag två på Vrånga. Ja, chips. Ja, men i alla fall. Ja, vi ska åka båten lite grejer och sånt idag. Så vi har precis ätit frukost och haft en liten bibelsamling i gruppen. Ja. Frukost och bibelsamling, ja. Har du sagt vilken grupp vi är? Visst, vi är lejonen, alltså vi är så här olika grupper. Lejon och Judastam. Wow. Ja, men vi är lejonen, så vi har röd färg och vi är så här... Ja, men alltså det är så här från Rumble och sådär. Men ja, jag hade ganska ont i magen, men nu mår jag bättre, så det är bra. Välkommen till den här vloggen i alla fall. Det här är dag 3. Det är bra. Ass. The open like ashes in the sky. I quit the illusion. Varför gjorde hon det då?